Det första kvartalet, som inleder det finansiella året 2023-24, var ett viktigt kvartal för EQL Pharma på flera sätt. Försäljningen var i linje med våra förväntningar. Dock förekom ingen försäljning av covid-19-tester. Detta betyder att hela rörelsevinsten, som uppgick till 7,9 miljoner kronor, genererades av kärnverksamheten. Vidare har vi ingått flera potenta samarbeten, adderat produkter till pipeline och lanserat en ny produkt. Vi presenterade dessutom Memprex, vår senaste strategiska nyckelprodukt. Första kvartalets totala försäljning 2023-24 uppgick till 56,2 miljoner kronor, att jämföra med 43 miljoner kronor i samma kvartal föregående år. En ökning med 31%. Rörelseresultatet efter av- och nedskrivningar EBIT uppgick till 7,9 miljoner kronor, att jämföra med 7,9 miljoner kronor i samma kvartal föregående år. Rörelsemarginalen var 14%, att jämföra med 17% i samma kvartal föregående år. Det noterades ingen försäljning av covid-19-tester, vilket påverkar oss negativt, samtidigt som det visar tydligt att vår kärnaffär är solid. Våra långsiktiga finansiella mål ligger fast. Så gör även försäljningsprognosen för helåret 2023-24, där vi ser en tillväxt på runt 30%. I mitt tycke finns det ett antal strategiska komponenter som urskiljer sig som helt centrala för EQLs fortsatta tillväxt. Dessa är: lansera de produkter vi har i pipeline så snabbt som möjligt. Maximera nyttan av våra tillgångar genom att lansera produkter i flera länder, själva eller via partners. Kontinuerligt identifiera och signera nya nischgenerika för lansering i och utanför Norden för att säkra långsiktig tillväxt. Utlicensiera och marknadsföra våra strategiska nyckelprodukter Mellozzan och Memprex. Vara kostnadseffektiva i allt vi gör. Fortsätta att utforska affärsmodeller och potentiella intäktsströmmar, exempelvis som gjorts med skyddsmaterial för covid-19-tester. Vi kunde under kvartalet presentera Memprex, vår nya strategiska nyckelprodukt, genom samarbetsavtal som tecknats för Tyskland och för Frankrike. Diskussioner pågår för flera övriga marknader. På samma sätt som för Mellozzan är tanken att etablera Memprex som ett varumärke med hjälp av lokala partners. Dessa innehar i sin tur den expertis som krävs för att bygga och behålla en signifikant marknadsandel över lång tid. 2 nya samarbetsavtal för Mellozzan har tecknats. Ett med Adalvo som omfattar 89 länder utanför Europa och USA. Det andra samarbetsavtalet är med ett stort turkiskt bolag som omfattar Turkiet och Kazakstan. För närvarande adresseras alltså över 100 marknader globalt för Mellozzan. Det är såklart både spännande men också krävande för vårt team. 5 nya nischgenerika för Norden har adderats till vår pipeline som därmed växer från 32 till 36 produkter. Vi bedriver ett intensivt arbete med att identifiera nya produkter till vår pipeline och kommer löpande uppdatera om framdrift. Ampitar lanserades under kvartalet i en svensk region och fler lanseringar av produkten väntar. Försäljningen av självtester för covid-19 var obefintlig under kvartalet till följd av en låg smittspridning. EQL är och förblir väl positionerade om efterfrågan på tester vänder upp. Det råder penicillinbrist i Europa till följd av kriget i Ukraina. EQL har länge kunnat parera utmaningar i varuleverans men börjar nu också till viss del drabbas. Vi bedömer att våra viktiga antibiotika kommer vara tillbaka i lager mot slutet av hösten. Samtidigt kan vi till viss del kompensera en lägre penicillinförsäljning genom att sälja mer av andra produkter där konkurrenter har problem med lager. Tack för att du tog dig tid att titta på vår kvartalsrapport.
Vill du veta mer kan du alltid gå in på www.eqlpharma.com. Där hittar du våra senaste finansiella rapporter och pressreleaser. Vi ses här igen i nästa kvartal.